Chippo, välkommen. Idag ska jag visa er hur man kan dricka melon. Och till det behöver man en assistent. Välkommen. Tackar. Man behöver också en melon naturligtvis, och sugrör, is och så en sån här mixer. Det är hela tricket. Kan du hålla i den där stadigt? Det kan jag. Ja, fint. Men slå inte igång den för guds skull. Själva hemligheten här först är att man måste ha ner den där på något vis. Ja, då skär jag så jag får ett hål här. Nu kan du ta bort den. Nu ser jag ungefär hur stort det ska vara. Det blir ett lock här, va? Oj. Så. Titta vad festligt. Och sen så ska du få ner den här nu då, va? Då är det bara att starta den här och så kör du ner det. Just det. Varsågod. Och det är där min armstyrka kommer in i bilden. Jajamän. Det går bra det här. Mm. Det är inte så bra att köra ner fingrarna här nu, va? Nej, absolut inte. Livsfarligt. Det här var ju lite roligt. Ja. Ska man stoppa ner då, ja, alltså isbitar? Stoppa in med is. Du kan köra lite till med is i. Och sprida sig lite grann där så. Mm. Mm. Oj, det knakar fint där nere. Så lägger jag på lite mer is. Ännu mer is. Drycken var riktigt kall. Ja, nu har du plöjt ner det där, va? Wow. Så, och så ett sugrör. Du, tänk om jag visste om det här när jag var liten. Ja. Att jag skulle få stå och dricka en drink med dig. Ja. På ålderns höst. Ja. Skål. Ska vi? Mm. Näring. Är inte gott? Jättegott. Jag känner att min hud börjar andas på en gång. Jag tycker nog att du har fått bättre färg också. Det här gjorde du bra, Benke. Du, jag gjorde det inte. Det var ju du. Jag kom med tipset. Och så är det. Alla hikes som finns på nätet förgyller din vardag. Kolla. Hej då. Ta en slug till, va? Mm. Vad gott det är. Mm. Verkligen. Är det inte lite smultronsmak? Jag tycker fortfarande att det smakar melon faktiskt.